Og vi her som tånen så en sending byrja her i Lindene. Til sendingen Gleiebo. Jeg det Hein Lutzen. Og jeg skal bare dekker verster og vi henter han her kommende tøymann. Vi sender beina ikke her sånne kvalt, og det kan være til at du lurtar, jeg sender seiten nemlig torsdag, klokkan er sin driver rett, eller midnått og midnått, til å ta i endersendingene der også. Men beina sendingen er så her i luften i kvalt, etter sånne kvalt, klokkan er ferdig, og du tjo. Gleiebo, ja, hva er noe til? Heimeren tar var Gleiebo. Heimeren har brug for omkron som kan åka mitt i alla ropene, mitt i alla trånganen, mitt i alla nys nere som ropa folk etter bjarching, etter frels og etter endelås. Og jeg skal ikke si at det er at jeg har da ta fotla svære, men jeg har ikke funnet, jeg har gått mig. Det er et rårgods, og jeg har funnet en frelsere, en bjargare, en endelåsere, og han er i ferie vi et gjerne sitt versk og i munnen liv. Han som byrjar i gott verk, han skal eisne folk fullføra det, inntil det Jesus Kristus. Så vi de bara hjertelig velkommen til hessa sendingen. Hetta sendingen har vi et sindre ervis enn han som vi er sust og nasust, nemlig at vi er vid heva ein gest. Så er spurningen om hitt klara for at hendra mikrofonen er tja Johannes. Hjertelig velkommen. Takk for tja, Heile. Du har ikke kjennet det bare som Nilsen, eller hva? Ja, det passer. Hva kommer det herfra? Det kommer fra at jeg kom at eita etter appamunnen i Loppra, som var normaver og som var kvelda på styrer av ja, kveldsesjonen i Loppra. Ja. Og da Jesus kom, så ble vi, så fikk jeg kjøpte litt navnet, eller ble kattlet for Lutte Nilsen. Ja. Det ble helt det så, alt ja. I Sori, og det faktisk mist, jeg fikk ikke mye rett av navnet at det før jeg kom i til å være cirka 5 år siden jeg kom til Havnar for arbeid en blandstjenesten her. Ta lykke som fikk en navn Johannes. Ja. Så så du kanskje kjenne at det ble som Nilsen? Så ble det som Nilsen, ja. Og det er stadigvæk, altså. Ja, det er forstand. Nilsen, vi var med Nesson en dag. Ja, det kom til å være noen feil i kyrkjebøysen i Sandefjord, ja. Familien tjokken her. Det var bare appen som hei. Jeg ser her 2S-ene, N-I-L-S-S-S-E, 2S-O-I, og det var alltid som familien før inne at bare vi hadde. Forstand. Ja. Det er ikke noe grunn at jeg har holdt det inn her til videre og pratet. Jeg hadde noen god prat sammen da vi møtes innforstendig, innforstendig sånn, så er det sånn, ja, så lukende, opplittende prat som var fjerd. Man känner lika som en enlägg i antan på en kramat. Ja, amen. Vi har ganska känt så goda lunch. Alltså, det är inte här det ligger. Men nu i senaste så känner man sig någon annan. Ja, ja. Och det är som skriften säger att här är det känner man sig någon annan efter hållet men efter antan. Ja. Så det är här det ligger. Det är det som vi följer. Ja. Och du älskar Jesus. Det har vi kittat lärden av praten. Ja, det är det. Det är underfullt att känna Jesus Kristus, underfullt att ha upplevt att bli född av nödjan och ha finnit sig livet som är brått. Och jag måste också säga till er att från att jag kom till Jesus och i munnen nej och kastade mig i hans här faun och ber han om nej och miskun och frälse. Og det hendte, det har jeg vitt noen fyrre linten, det hendte mye enn jeg satt i en bil av ved fra tvører til å vokse, satt av bæksetteren her. Og selv om jeg ikke hei så nok vi går så reagerer akkurat i mine løyve, så likevel så, for at jeg var smadrugger, så gikk jeg nok av sånt jeg skulle ikke ha frelsene her, så sa jeg værere. Og jeg minnes det at jeg sa i kurser til meg enn sett her av verksøren, ble samfordret at jeg var fortapt uten Kristus ved sitt øye. Og jeg, dette året kom til meg hver, jeg hittet mot fjettelene hver skal hjelpe meg å komme fra, hjelpe meg å komme fra Herren. Jeg gav mot liv til Jesus her av verksøren, av hele voksen, bilig sort. Og fra tog det jeg, så brøttes alt. Og det her at man kallar et fyrirtunni fyrir å komme sindan ei. Ja, det var akkurat det jeg kom. Ja,
Och det visar sig alltid att till er, till folk som har prövat det och har funnit frälsaren, ta helt det. Ja, det är så bra. Och jag ska inte göra mig klagande på Gustav Fyrgångs, eller Gustav Fyrgångs idé, men att det är Gustav Fyrgångs lydde poängtera att det här att vi som människor är ju nej. Och nejen, och hon tjänade ganska kämmer just av tog att ta i årgås för brädiga och sannolika. Ta sker det ju och ta fel in i hjärsta och skapar en sån nejna. Och ganska är det just det som händer det att brottaren blir inte väck av årgås. Ja. För att kom så synda nej, men de joinar klubban. Alltså, ja, ja, nettopp, ja, ja. Men är det samtidigt vi tror ut och att at mitt liv til han sinta negen som jeg var i, altså, til øyla ringt at beskriva det, men livet som jeg levde i æren i kong til Tryggosord, er togst øyla nok vi at lese om æra goda lærere, sin buddhisme og forskjellig sånt. Og jeg minnes godt at jeg minnes at jeg miste akkurat som på et eller annet tidspunkt jeg arbeidet førere og for skolen og førere og ta være malere, arbeidsmalere. Da miste jeg faktisk samband eller kontroll av meg selv. Jeg miste bare, jeg minnes det ene for at jeg kunne ikke styre om tanken. Jeg tenkte, hva hendte vi med? Altså, jeg vet at jeg miste forstanden og sånt. Og det var noe som akkurat som, jeg følte akkurat som, det var noe som tok kontroll av min huksan og sånt. Og så begynte jeg da neierne stod jo opp. Jeg minnes ikke hvor rann inn av vese kaffepasten og jeg bare feg var til det jeg myntes det. Og det var akkurat som akkurat snøret ikke rundt inn i brinken av meg sånt. Ja. Og så minnes jeg at etter at jeg gav liv i evigheten til Jesus her av Bergsreden av Vetelvoksa, så minnes jeg om kvöldet tar jeg jo ikonen til Mer Goldberg, hun ble frelst bænt og ærne til Eivind Fruen i timen, og det var vetsing og veie bænt og ærne til Eivind Fruen i timen. Og jeg minnes det, så tar jeg også for å bli om kvöldet. Så her vi også til stier som ikke åtte jeg være, det tar jeg for å bli, det var akkurat som at det ble sett elektrisitet inn og høttet til meg, så da. Og kom en rassla i meg, hvor jeg fyrir segi Jesus, ha? Og jeg råpte så det sørst, Jesus, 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 og så får dette vekka. Og så min lei ut i friheten, og hun gikk så tannvinna, de minnes det at denne spørnet og Torskjell Terkelsen kom til voks og hei møter ta, det var innanfor Kvitsund Sankona, og jeg ber som forpen inne i stoven i pappa Tøymen sort, og ville gjerne ikke bli anstøtter og sort. Det jeg fortalte der filmen, det var veldig viktig, jeg ble vet at man var tryggvandig, og at man fikk seg underfulle kraftene, som livende Gjergås år og Jesus Kristus på en så underskjemme måte at det er at alt eier at bli anstøtta. Og det galt han igjen. Ja, og dette lyfter jeg til tikkene og bøtlikker, og så mange som herre og god kattler, så det er til alt. Og da jeg så leie hentene av meg og bare firmer og sånt, så minnes jeg at det stod så nok av at det var blåsprongt og nye etter egen hjemme. Så det stod av, og jeg minnes godt at her gikk jeg mot makten da jeg tar bare firmer. Da jeg kastet jeg ut et eller annet her, da råd jeg nægget ånd vekk fra meg i Jesu Kristi og Lasers navn. Og mye enn i stand til hjemme, så kom det sånt, og så ble vi filter, og så ble vi åndstøpter, og så får jeg tåse i tunken med en ståvær og sånt. Og så var jeg løymet, så var sier og vunnen frem etter. Fantastisk. Ja, det var... Altså. Er vi det første i Alfjersen, eller midt i Alfjersen? Det var veldig, halvdig søst i Alfjersen. Søst i Alfjersen, ja. I opplevde til han. Sinter, du vet ikke, som vet hva, er så... Ja. Trots allt så gammal, men ja, ganska sälja in i forskjellet till hon. Hon var det ju, sänder in i det. Vad är detta för att hotar vetjink, alltså? Ja, jag var lika att säga att det är väldigt helt unik och sånt. Alla tog in. Ja, men alltså, men det är rätt, ja. Tar man upplever liksom att det här och till en sån kraft iver en samfälla i en fattbara frälst och... Vi lade oss berätta till det, kvant. Ja, det gör vi. Och jag minns gott att det är så, alltså
Det var jo nok mennesker som tryggvante, som for eksempel ikke døpt og så. Det var kommet nok mennesker til trygg, og det kom eisende mennesker inn i samkommende, inn i sovjetisene og ble døpt og åndsdøpt så. Da. Så ligger som man flotte seg og ikke sryt seg arbeid. Årgods, ja, hva skal man si altså? Ta i god oppenbærelsen og dørt altså. Det er fantastisk å være steder. Trondfullt, ja. Men trygg og kjemmer vel av til som prætka verer, så det er bare så leis. Og skriften sier jo at han som taler, han taler orkots som orkots, ikke som noe annet, men som orkots, og det er greit. Oftan er så merker man ganske det, man prætka for det, og nå går det til fjölten her, men ja. Lugger alltid er en tjattna ja. som gjerne vil. Man må nok også sånn at vi tog vetkjensene til ånden ivi om at båt og anker i midten til tryggvande var et eikjenni her, at ivi kjeva seg, for å søke herran på nøyt og elska Guds år fram om alt og betala den prøysen som tenno innebär at halda sitt til Guds år og liva det, ja. Att det är ganska främmant att snacka så där, det eller vad? Jag vet inte, men i alla fall så är jag tycker att det är en god självor han kommer att bråta till tjocknan och ägna ju och gratuit kvar och komma och sådja att kraft av evangeliet verar en verklighet i mitten och åkna kvar är människor som är i nej blå brått och blå hjält och löst av god den kraften här att det är löst och att Jo, jo. Och det är väl det att det är inte, ofta när man hör sig att nu börjar vi bara efter en arbetning. Så det är väl helt rätt att bara sätta sig händerna här att börja. I mån till att Herren han är mentor i det att frälsa människor och sätta människor rats. Men akkurat att du nämnde det här vi ängre båt, alltså. Ja, ja. Halkan, heila gering. Ja. Det är ju, det har man så att säga, det är gosier, blir jag inte främmant innanför näkra kriser. Här man säger att nagen, hon ber i brattlands ner och typ jag bekymrar hon sån ägg i rakat han parsten här. Ja. Och här man säger att samkomman, här kyrkjan generellt, samkomman generellt ganska blir värstliggjord på en kramata. Och här vi missar dessa krafterna som du har nämnt. Ja, jag tycker att man flyter sig från krossen till något. Till tjärnan är ju krossen. Är vi krossfäst vid honom, skulle vi leva vid honom, så är det. Men är det inte så, leva går väl inte vid honom som drattla. Så det som höra Kristus Jesus till, det var ju krossfäst hållt vid listan och kyrntan dess. Og krosseren er miskunnarleiser. Han krever sjølvløyve tjåken. Og det er tannvinn å kunne komme i tjøkkenen etter her og komme livet ved ånden. Og kjenne til, altså Jesus sjølv sier at han som sånne og fyrtje fri, han skal ha sånne og være frier. Og troverløyve, jeg trykker det å gjøre, jeg troverløyve tjåken er vel sånn at vi kvørst, så vi færre, vi fotlund drøner vi kvørst, og vi kjenner til det at vi der jo ta på stinten og sånt, men så ved hvert så mest jeg vet at vi der jo i ta på stjupa det alle, ja. Og til akkurat som jeg nevnte, jeg vet ikke om jeg snakker sammen i Flåferen heim, at en planta som vekser, så ser man alltid over som stiltjen, at det kommer en knuter og så støkker opp, og så fjerter vi her. Og til akkurat som at han knuteren er vidt til å bære resten av stiltjen, for jeg kan bære stiltjen vi her, ja. Jeg tror ikke jeg tror det vi tjokk om er så leis. Og da man hukser om Jesus, altså ofte han hukser til at ta ikke egen vin, for eksempel, og vet for bråd og noe mot en av en eller annen hatt, som man kanskje ikke eier å gjøre som viner, så opprettes det at vi man er mjuk og fetlig og en annen, og man byr om ombering, og om det ikke kan bli godt at det er så. Og hvordan i verden skal man hukse at man kan leva örvise samman med Jesus. Yeah. Han som hever bjargat det fra fortäpingen. Yeah. Gåste skal du gjøre anna enn att gjøre allt enn att leva vid honom. Att vara en son som är honom till be. Stöv att leva i en slukar nerver och en slukar älsklig en samfunn. Yeah. Så allt har vi att uppleva akkurat dessa knutarna som vi uppleva. Ja.
och ta igen så lejer upp till krossen innan det finns. Jag har ganska lisa skriftsteg som ständer Filippran, tror jag, i Örndi Ajan. Han säger här, tog mångliva, som jag har sagt till honom. Det är alltså mängan som säger det att nu, och vi tar honom. Mångliva som futsin där kross Kristus är. Ja, just det. Att det här är att lärligheten och jag vill säga att han är ganska salar fortsinten som darar och kontill till att och ganska enda prädikan är sin som säger kom till Jesus och allt blev härligt och krossaren blev vannvärd på en sån mat. Ja. Och samståndet säger Paulus att det är sett mig för det är inte att vinna med den tickar av Jesus Kristus och han är krossfästa. Nej. Nej, att det är så. Att det är så, ja. Så... Och kvad mestje kommersiella krossar den alltså. Ja, just det. Just det. Och i allt det där krossar de ofta när ser man krossen och du kan så att han kommer hålls någon människa att döms som vi har en kross han kan hålls och du kan så att han och en hus eller vad det var. Men ta ju god för att dela vi syndafallet sort och har sett sig för det att offra sin egna son och han kommer på krossen här på en. Så var krossen och miskunna läser mot Jesus Kristus. Det var inte, det kunde inte bara till att Jesus kunde släppa undan Jesus. Nej, krossen och kravde fullt och helt hans rådöv. Hans rådöv blev offra för att vi skulle bli frälst. Och det är väl det som är rätt i här och det är vi ofta en god om att hjälpa med att liva krosslöv i världen. Att jag vill göra till att krossen kan förvalta mina liv i sort. Min daglig det är utat till i mittla människorna. Han kan myntas på flera matar. Han kan myntas av att inte liv är rätt. Han kan myntas av det som tryggvande i sort. Och det är det men vissa krossen för valt av mina liv, så kom det här eisene jag myndade mig utav till i mittelmänniskorna sort. Och ta sig i skriften med ett land att han som vill leva godliga kristier ska vara förfilter i sina hem i sort. Ta komma sådana ting att träta, att du kan uppleva folk komma och lycka som vill härsta dig och spotta dig och sort för att du är det sort. Ja? Så jag har upplevt i tugen hattar, men jag har eisen liv i tugen kvar jag inte har livet tatt vid krossen, ta övd. Ja, ja, det är att han tar sig i min hälsa som fyller lampen om kvart av sovera. Ja, ja. Och till er en prysare betala och så säger man, ja, men alltså Jesus har långt gold i prysen, ja. Och det är just att fänka det här. Ja. Att kunde vi bara ge oss en ivet till hans herra och hans herra deja att dodja för åken sjolvån. Ja, att liv och ge sin deja den här. Ja, ja. Och till er så kan man säga, ja, men att tro att uppräsna kraften, ja, hon är en naturlig filtja. Ja, ja. Du måste planta, alltså bönten finns att också om andra än att planta, sätta det ner och göta det, eller visst det kotten, så han finns att också om gus ska man hålla ställtjen för att vana växa. Ja, ja. Till er urslit. Ja. Men det är här att blöva plantar vid honom, över krossfäst vid honom. Mm. Och jag upplevde ofta så läsna att söka god, att fylla honom och läsa Guds ord och bia. Det är lika som åkar uppgav, resten till att man dyker, så kan jag säga. Ja, ja. Till avväxt. Ja, det är fantastiskt. Alltså, ja. Akkar som förtryggande för mycket kommande så är det akkar som att alltså, det är akkar som att god vetjen akkar att og i munnen liv, ja. Og det er nega så undersamt, det er nega så søtt, det er nega så underfullt, altså, at det kan ikke beskrives i årene, altså. Så mennesket hever til en veldig, altså, at komme inn i Guds vilja, inn i Guds liv, ja. Du hever til en veldig å gjøre til, og leve til, at du kan eisne veldig hit, att leva vid strömmen. Och så missar du dessa kongavitjarna som går sår och går sånting kan göra det. Alltså. Du missar det. Och David säger det att en dag är folk under mer än 1000 år. Och så. Alltså,
og jeg fortalte deg fyrir at jeg satt nirri tjad aftur munn, og vi så vi hukte etter en film og at soundtracket eller musikkron ui tui filmen vær tjokkna gangan jes nir hildin trygt ui gos Jehovas hånd og ta maten der vær korte så indeslott og sakta i tjokkna atna filmen og svart og her satt jeg Og det var som en god tog og flotte med borster i ordet snedet, jeg har ikke hatt filmen noen. Men jeg får inn og gos ånd livende djurt i dette helten og trygt og gos Jehova sånn. Og jeg ble så rørt, og jeg græt for meg selv, av begeistret i hvert, da jeg god kommer ned, da han vidjer et folk, en person, et folk, et eller annet samkommet. Og man kjente jeg satt togjene til jeg sannsynner er det sprøttene frem, hendene her innerlige, djupa, kærleisen til Jesus Kristus, og han egnet, altså. Og så hendte alt, altså. Og det var som, at man opplevde det, det var som at salen og inner vetjeng kommer ofte som uttrykk uten noen sang og sånt. Og så hever vi den dyrbæra skatten, som fylter går fra generasjon til generasjon. Jeg synes han kunne gjøre. Ja. Jeg har funnet at han kommer frem her. Samband, underfullt, glede fyller med. Og akkurat som du sier her, jeg synes han kunne gjøre. Det er sånn at jeg har iveliva. Det er ikke sånn grunn til gamle sannsjer. At man hever der, det er sorteret seg selv, om man sånn sett. Det er vanlig, det er ikke ut med at det er... Evergreen. Evergreen, det er henge etter. Ja, ja. Samband, underfullt, glede fyller med. Because he had an idea and he's leaning on his everlasting arms. Yeah. Skulle vi bara lufta till som sanns här. Ja. Kvilla ur den här lätt. Samband under fullt glädje fytler mig. Hilden tryggt och gott Jehovas hånd. Ruig och sikningar fryerna är. Hilden tryggt och gott Jehovas hånd. Hilden tryggt och med hata. God sanker. Ett tjejligt. Det var den sanken var stort. Men ja, vad säger man om det här? Hilden tryggt och gott Jehovas hånd. Han helder okkon, og han helder okkon oppe, og han helder okkon, leier okkon fram etter en av vei. Jeg vet ikke om vi trykker det jo ofte, ja, så halder jeg bare at det er tilvilden, eller at det er andre folk som gjør grunden til meg, men tårer vi til å lytte av at det er herren, han er mitt og ute i hjersen. Hva sier du til det? Ja. Jeg vil bare introdusere at dette kan være det at omkring det kom midt inn i sendingen vi tar var. Men sendingen som heter Gleibå og Johans Nilsen, han akkurat gjester og gjør seg sendingen. Vi har haft et deilig prat her til. Hva sier du om det her? Hilton. Ja, altså det som jeg kan vente atter til da man sitter akkurat som og jeg hørte dette her soundtrack og altså filmen nær til den og sånn. Så det akkurat som, det er nesten såleis som da jeg opplevde, da jeg var smådrunker, da jeg mamma eller pappa tok meg opp i fanget, hva er det? Og man ble klemmet over dem, og man fikk tankerlegger som, og da jeg så skrift og sier at det er sælere å gjøre enn å teke. Og da jeg sa tidlig mine bøten opp i fanget, som jeg elsker øtlen min hjerte, og beskriver litt, og bøten er, om bøttene så hvert han så er det akkurat på samme måte til å følge akkurat som vi kvart at det kan skulle være så fjerrer fra til noen bjerker av Jesus Kristus så hvert så knapple han begynner å søke han så følger det til å være tiden opp og han sa fønning og han klemmer det og forteller det jeg elsker til grenseløst og han sier hver du veri og hver du gjørst til at jeg kallar de med navnet du hørst moin fra opp her vi utvalgt og så brenn og hjärsta atter ut her at det er jeg som ur hans angen hjärsta bruser og det er just det er en romans som har vist ja det er fantastisk det er som en hans angen jeg elsker ja
Han som nevner jo om det her, hvordan kjente han broren og ble plava, og hvordan kjente han så til endans. Og her kommer, og dette er fantastiske erfaringen av hvordan nøye og hvordan miskunn, as det er. Altså, det er avbeskrivet. Jeg vil elske av så grenseløst som han er. Det er fantastisk det. Ja. Jeg kan liksom ganske sitte i disse støvene her, og her oppleve, om man så kan si, løsens skugga så jo, og just spør jeg god, hver var du? Hver var du ikke her? Og her er utslitt jeg til at ganske vel han her. Det er en sanger, han er omsett til forrest, men og en skal si han, standing somewhere in the shadow, you find Jesus. Og jeg vet at forskjellene omsetter til omstandig at han for skudgene, sier til Jesus. De kjør det rett omsett til meningen, oppfrånelig, og jeg sa han just det, at han var skugga søyen. Her finner du hans Jesus. Omstandig her det er mørkast, her er han. Og han taler, og han kattler. Og just mennesker som har opplevd hans skugga søyen, just sa taimon, opplevd egoskjer, at jeg får en sånn dubt i sitt liv. Ikke når jeg kan lade soppa. Men særlig hvis jeg finner Jesus, og jeg får en sånn dubt i sitt godsliv som bare, det er enkere. Ja, nei, altså. Ja, det er just det. Det er fantastisk. Ja. Og du leste jo jobben over godsreisene, det som troer det ikke når vi brev av Nettlo og Midlandet, at hva er det jinko i jobben nå? Ja. Og du nevnte jo et om Kristus sa i, at det var øyelig godt som du nevnte i Jan, jeg vet ikke om du kan endre deg av det, altså. Ja, altså, nå har jeg fyrre tøy, så begynte jeg at meg og minne alle kan som bevurste for inn og hytte, og sier inn i året, ja. Så kom jeg ned og etter her, som det var av noe tøy, så skal det være av menneskesåndens tøy. Og til det nok, som man sier, ting av noe tøy, som man kunne tige opp, men det var ett ting här på som ligger som i förra hus som att det att kusse kunde god en kärleksfull god utslätta att han tar vidare till himlen alltså och bär något far för in i en ösk och sånt. Vad var det som gjorde det och sånt? Och tar man läser skrifterna här på ett Noah Enoch och så här tojen här på inte så skiljer man att och kurser utifrån några skrifter som är ganska som jag ena förhört i man minns jag som de mestlösa skrifter ständer, och i skriften i Röver här som det ständer att goda sinner sover människa dötena var väkra och tog det till sin sort och så finns det dig dessa här kämpenar vi tar i tojen i sort och man ser at vi har sett fram til at se flowen her, man ser man at det er fordelv som henter i mannartene som er så langt ved søgene og det er så god over atle at anker har sagt at gode sinner kan skal være enklere som miste enkle hattekn og våre nye en holdsløst sted og her vi så heier du en planting som ikke var fra god i sort, av menneskene i sort. Anker sier at det var kajen satt, og kanskje blanta vi i seg her, og det er noe til rir om dette, men alt her lykkes som, jeg stedfester hva kvedet er, og hva det er sort, men det som er til at det som henter til er ikke uikos plan, til å si at hun forferst og ender i och det största som man säger för där som heimrunnen vill ju nackran tog, ja. Och god ser till att, och det är det som är så fantastiskt för god. Han ser till att vissa linjen fram till Taimia ska komma, Messias ska komma, vissa till att Sverige ska värvetas, så må hettar, det vissa hettar släpper uttaga heim och så kommer det ägna förstöra linjen här som Sverige, Messias här skulle komma. Och så må god utslätta att han tar varandra till heimen. Och så är det att Noah och konan och tar trött sinner sonen och konan och tjatt heimann tar ju och Örstjön kommer ner alla rätt attor och tar färra ut av folk och görna. Yes! Så kommer det att ta nödja linjen attor. Om man så var veik, som du säger,
så är det lika här från Messias sa jag, vi är väl fram efter och ta i sitt och åker här i det. Ja, det är frälst och atlan gods. Fantastiskt. På tross av, om man så kan säga. På tross av. Och ofta är det så att vi kan bli vet. Ja. Omstövner är det. Men på tross av så ger han sitt värsk. Ja. Djupt värsk i New York. Det är fantastiskt. Ja, amen. Men så kan man så ägsen säga på tross av och så hyggar man det till kristenheten i det. Och i den konferen så är det den innerligheten. Ja, hon är kanske inte det som hon åttiga vers. Nej. Men jag kan citera ett som en kentor, norskor, kvitsel med över halvtiden här, som heter Ottvar Tenanker. Han säger till att omfanget av en revetsing kommer alltid att myntas av djupten av omvändning och i samkomning. Fantastiskt. Det kommer omgående av en revetsing som blir övrigt en djupten av ivergivelse och omvändning och i en samkomning. Och hittar man efter bara ett rockare samfälle här och vi åker ett litet Donny Hill här och precis jag snackar om resten av världen så kanske undrar man sig hur kan en slug omvändning hvis man välja sätter sig in och i kvart är det här en bil i omvändningen så hittar man bara efter hur kan det överhuvud lätta sig göra tror jag att ja, man lever i en arver som är djögt någon säger av ja, underhållsvinnan och vad är det här och som gånger bara stick emot och gott sass. Ja, och jag tycker att det hänger samman vid att tycker att kämra att du som prätgaverar, att det som prätgaverar kämra av åren kristar. Och jag tycker att här ligger det här och det. Tycker att kämra av du som prätgaverar, det som prätgaverar kämra av åren kristar. Vi nøyeste venta etter til Guds år. Vi nøyeste hava dyrvi og betala prøys som fyrir det. Og det ånden ivi om det at han som vil leva godliga i Kristus Jesus skal være forfylter. Altså, vi slipper ikke undan tøy parten og jeg minnes ofte han tar i åker hei utemot fyrt tar i siden av vei vær og i velmakt og Dau Beck, min kære bror, som er en fantastisk mæver, Ugo Soria. Jeg minns han sier en av Vimmer, da jeg var nøyfrester. Han sier, Nilsen, ta du fjer fram til mikrofonen og gå og ta du skal vittna. Så minns til, sier han, at feieren, soneren, og tar eldste og himmelig, tar fyllt jeg vittir. Himmel og fyllt jeg vittir. Mannen jo fjer at tala gos år, sjung gos år. Etla fjer han at etterløyka mennesken og tala dem så da kittlar i øyrene. Minst til det, sier han. Det var en god lærer, som han sier, mestar for meg, ta, at det ble da langt grunnlagt etter at det er gått svar, det dreier seg om. Ja, men troblad er kanskje just det sånn her, at brodderen vil tikk en ur år gått, og ofte han er opplivet at så lærer folk sier, ja, men altså, pjøs man er vera så herlig, og pjøs man er, altså, skal ikke bruke vanlig en sølvteknikk, og helt til å snakke, det er godt om etter så folk ser på vørene, ja. Jag har varit marknadsläjare och sölmöver också när jag var och kände lugga som tankagängen att han fjärde är. Men det är inte så nästan man gör här. Folk kommer inte synta dig av en söldetal och en andaligare söldetal. Och till synta dig till är det här att människor kommer till kort vid sig själv och geva upp och säga att jag klarar inte mer, jag har brukt för en frälsare. Och inte för att sälja en man säger washable var ett lag vad det är frälsare så att tack mod Jesus och att det är för att lösa allt den problem eller så att det är att det väntar så ont alltid. Ja. Och man alltså lätt har jag sagt att en kvör som skäklar i såna troar liv. En kvör som skäklar som troar liv. Færdelig Jesus som blir en fyrtjøving. Og det skal leisende være sagt til nevnt å få fyrtjøving, men til ringt eller til det er som henger så fast vi. Og til et av hverandre jeg så Jesus kan hjelpe det vi. Du fyrt til han, han er jo lovet at hans og sønner for Gjørfrøyen skal ha sønnen blå frøyre. Og til her det ligger.
så och så är det här att för exempel till tryckvande kan ska ha lagt vi att leva så det låg just hemmen till dem, så ha lagt vi till ja. Och så säger onkel, ja men det ska man ska inte gå och amena sådana och lära för fri det ska heliga Anton göra sådant. Men det är inte det som skriften säger. Skriften säger vid amena teckombröver av er det som ytla kyrka ser. Så är skriften. Men så säger hon, tröst i henne motfallna. Tätsigt i kan av henne vajke och vi är tolnare vid öll. Så det är inte bara det som ytla kyrka ser, men det är inte det som är motfallna. Som är vajk, sannat? Ja. Det är några kategorier innanför åkken som vi nöjast har ett hira hjärta för att hjälpa. Ja. Och hända en avmyndighet till dig som vill kika sig här. Det är inte att vara härligare. Det är vi kristi avmyndighet. Ja. Vi är kristi karlöka. Ja. Och vi tog för eja, sannat? Så hvis jag ska påstå det till de äldste bröderna, ja men så må jag leva vid honom själv, alltså. Ja. Jesus han skällde ifrån regerna. Ja. Ja. Det tar helt så vi rätt och så och ta att han det utrens så skulle tid men han skällde inte sen där när som han gav ju någon där. För Diamond det där var ju så han ville det först. Han var akkurat hur det skulle tid. Ja, det är bäst. Och det här att ta den nämnde att så huxar ju han för sig hans bra han säger att jotta är synter och han säger. Ja, så är han trofast. Så är han trofast. Och hända ner, jag har ju det allt för ofta när jag säger det, ja men du vill ju säga jotta synd, och ja, Jesus, han är längst han fyrtjöder, det är Jordan för 2000 år, så är han. Och enda synden som du färdar synd i morgon, hon är längst han fyrtjöden. Och så säger man, ja, alltså, vad ska jag bruka hata till? Samstånd som han säger, han vill häva att det ska komma till hans här, vi är en brottna hjärta i mina synd. Ja. Och så läs alltid att Salar Fudgenden stjäler sinta fyrtjöming. Ja, absolut. Absolut. Och han är så snill till det, han brukar nå ägna till att stjäla sinta fyrtjöming. Ja, nettopp. Bortifrån. Ja, ja. Och till akkurat övrigt, skriften säger att nöjen vener och kan upp till att är nokta till ver alderliga djurter. Så det som loven var under loven till som man säger till vällaing för ja som man inte kunde som man säger överallt så ser man nagen in nagen ja till en nagen som ger mig ante Guds som är umära till hans som ger mig stand till det till stadverk inte själver till stadverk inte själver till nage Guds som vänder mig upp till att avnakta. Alltså, inte själv, men nej Guds. Ja. Och det här där ligger, och hvis nejen inte ger det här, hvis det här inte är ägkänning i min liv, och det här må jag bara säga, jag må dröj på höver, och säga till att ta jag kom till den, ta det här rakt. Och som det var underfullt att känna, Guds fyrtjövande nej, Guds god lytte mig upp, och för han tek mig upp och fann sig och led mig vita att han älskar mig så hårt. Det är så obeskrivligt av oss. Och det är det här krossliver som skriften talar om. Ja. Faktiskt är det en omdefinering av nöjen som är värn fram alltid i själv. Ja, det senaste åren. Nöjen blir, om man så kan säga, license to sin. Så att man, alltså, löjer jag sin, så att man säger till en världs ändamål, men så gjörsligt i allt. Att man säger, ja, men alltså, Karto bara hette ju att Fyrkjömsen, hon är längst han gör det. Absolut. Och så lär sig när Kjömsalar fortsätter in och ränner sin Fyrkjömsen, ränner fri från allt. Ja, det innerliga samband vi har. Ja, det är det. Men jag är sån där, jag har alltid underliga hår, spårningar och en spårningar som jag öle ofta sätter till er kvart 90 er ojödlens ner. Jo, alltså, kvart läga så, ja. Kvart rinta en kostnad för näka att leva på en slugga mat. Kvart inte täcka det, den närmare versionen. Ja, ja. Ja. Nej, jag tycker att han innerliga dörten och i samfunnet med Jesus. Hon nämner det inte åttan till att och liv och krossliv. Då fär inte till kongavidjan och till nervere att säga med hatt som tajt och är en sån som är det vi har. Det värst du inte.
Och det är som ätjar mig allt och innan jag söker herran och sånt. Och så känner jag att jag är enda närläggaren till det här som att det var som jag var och säger Jesus, bojan, jag må vara samma vittra allt och innan. Jag må fylla sig vittra allt och innan. Stöka nog. Ja. Och så det är inte att förklara folk som inte har upplevt det. Nej. Att det är ett sådant indiskt samfälle som man kan häva. Ja, ja. Ja, det ser alla månen. Ja, att det ger nämligen alla månen. Ja. Och vi kunde inte annan än bara säga så läs älta och kom och sökta. Lycka så väl som vi tog och uppleva det här så kunde jag omröst att uppleva det här. Ja. Att fri är vi god. Och fri. Det är fantastiskt. Ja, och jag tycker att vi ska hitta framöter. Nu vill jag nog hitta framöter och säga vad som tycker. Elias är kusser till han far upp på Karmelstint. Ta högt i han ett ontje, men han sa när jag kan lycka väl. Ja. Passar. Ja. Det var trygg. Så det var fantastiskt. Så kjölt om tänaren så hon måste ganga tjejfren här uppe och kanske vara illa trött i allt. Aj, så tjontje. Så tjontje. Jo, nu så tjontje det som jag har. Mitt och det var mitt i trångten, mitt i torsken. Ja, det var mitt i torsken. Ja. Här är han just sett en danspårning som går så långt i alla dit att halt att till Boa Sojer. Akkurat här skriften passar öjla gott in i sig. Ja, det passar akkurat det här. Och är det vitt inte akkurat det här som kristna? Ja. Att synder av hesson och synder av hesson och synder av verne och synder av god akkurat passar alltså läsna det vi det här var. Om man så kan säga brunna tryggningen i Ortan, men... Ja. Men han lukar väl inte, ja? Ja, ja, ja. Och flyrsta. Ja. Flyrsta vid Baon. Det här var ju godsfolk, kan jag säga. Ja. Alltså han samlade i Israelsfolk, godsfolk, nian av detta fjallet. Och sätter henne den brännande spåren, och så landar allt att det är halta till Boa Sojer. Ja. Och det här förresten, mina tankar till det, att det ber väl till som tryggvande som du säger att jag kan nämna lösningen och leva livet fram efter så läs. Det ber till. Men det ger vi det inte det samma. Och det betyder att du är frälst och går snöj och ska ändå möta honom. Så känns som man är. Men löve her och i lövenon för jag får 90 av det så god till att det verk som har framman undan och just att det ska färas då i vantro, ja? Hvis jag ska få 90 av tajmen så nytt att det inte att leva det lätt lösningen. Det är visst till. Så må jag välja det bättre lösningen. Man kan inte kalla det för en lätt lösning och detta för en tunga lösning. Det är inte så lös. Det är äldre till att ta en bättre lösning. Ta bättre vid alla, ja? Som Jesus säger vid henne, till allt en god luton. Ja. Vid Maria. Ja. Kanske är det en salar för inte som malar hessa mynten och fyra jocken att det är så strävigt, att det är så tungt och kvitt. Ja, ja. Att det är akkurat. Då tar vi ett, man säger, och jag som delar den här och att jag väljer och klanda. Här är sankaren som säger att du utan går ner och fyllt dem i en sal. Ja. Han var vita det. Det är sådan lätt att roba löja ta i man är då. Ta presenten någon är till klart men det är inte orelevant till utan vägen löst någon till en ny dal någon att. Det förresten är ju dal någon att plantan växer. Ja, det är växer. Ja. Så är det. Så hit är ofta när man ser fjällstindar som har lunges efter men tittan grejer, verlagen grejer, kvördävren som samma Jesus och ger skaffar en vuxen tror jag för en liv. Ja, och det som är ontfullt hennet här är att detta som jag har det kan man inte täcka fram. Nej. Man ska täcka det fram. Nej. Det är mer givet av honom. Ja. Halleluja. Ja. Men vi kunde inte annan än göra att som man ber och notera för ut vi bara någon och till den som den här sändningen, ända mal vi här sändningen går sig värre att komma vi har sån här glädje på honom om det att han frälser ännu det och han leidar upp syndar här ännu det, det är bara en spår man finner där kan som hjärtar sig som det ett av möter social rättvis att det här har vi inte törr att frälsa honom. Jag vet inte.
Nei. At det her det. Og her vi får gjøre oss, ja, vi har at samband vi har det her leger som du nevner, Jan, så har vi har at spille lykke at Petty av en Sanji Hirtjari en godsen nøyen til Bers. Ja, av flåne fjakkare, har jeg vidt. Regn Godsen, mun kjæra vinn, Regn Godsen, synes jeg, nøyen, teber. Og teber nøyen som er den kraften fra gode, kraften til at utdina Guds versk, utdina Guds vilja, ha? Og ikke en license to sin som onker ganske tøkt. Det er en fantastisk kraft, ha? Ja, det har man sikkert. Ja. Det er ondfullt, ja. Det er Är det sen vid det sen pensalera? Helt ja. Ja. Vi då uppleva sin dröm av sån där kraft och där vill. Det är ju alltid så öliga väl så att. Nej, nej. Nej, det är ju alltid det nej. Jo, men det är ju vi det upplevde då i Azusa Street i John 6. Ja. Och ta. Och faktiskt är det vi har ju varit sen till mig inte att en så lyckande watching där i Brownsville i Florida och det är såna att såna ordliga vägningar kommer fram och så ofta det så detta där ni vill på kramata jag vet inte det att jag sa alla för gentlemen färs lite som stolle så här verkliga andans närvarorna som kanske till att det jo men det är inte ni vill inte att det är alla dina hattar alltså samfläv i Jesus sort att tan ons atmosfæran til dømes og når vi er kjent til dømes til kan man kan ikke lura Guds folk som har andre gods som har opplevet nei, det er ikke til de som har opplevet du kan ikke lura deg, du kan prestere hva du vil men det ikke andre gods som driver verskjapen så fornemer du til ja. Det kan godt være at det at man kjenner atter i tekst og sånne ting som god og at det fungerer vel og alt sånt. Men det ikke visst at det sprått ut og fylt og sånt det som kommer ofte med sånt. Og man kan ikke bestille gos nerver på en sånn måte. Nei. Men anker du opplever det som at nerveren kommer her og i et offer og en tilbygging her du bare vilja ta nye for her han. Og du ber fram, som det stender i Rambrandtal, ber fram like antytt som et offer. Ja. Ta fettler anden. Ta fettler eldre av himmel, om man kan si. Ja. Och inte tar man rönnare presterande kanske öliga flott och läckst. Nej, ja. Folk kunde ligga som box, eller ligga som spela tennis vid åren och säga till ja, men äldre än er langs jag fattlån och det ska man tjocka om och så gärna. Ja. Men lycka är färre inte er till att kjallt mer frälster och onstöpter och så. Jag minns det ena för jag satt och en möte och kaffrar nästan och i Arjun. Og jeg minnes at John Willem som stod oppe og hei haft et år, han stod og sanka. Og han en øylig enkel personer, med bror i herrena. Men John, alle årene som jeg har opplevet Guds ånds nærvære, så har vi nesten omgående opplevende så kraftige som til løtene inn i hjelpen. Og til å være faktisk, jeg vet ikke om det bare er, men jeg vet at til løtene i hjelpen hvis jeg stittlet meg opp, så kunne jeg profitere. Ja. Det visste jeg. Ja. Og jeg var så tjøk noen gripen av hos ånd til seg løte og så. Det var så størst opplevelse for meg. Og enda det er så åndrøst jeg av hvordan jeg ånd til folk ut i er, da jeg man fikk hongkavitja. Ja. Det
det skal ofta ikke den store presteringen nei. Til oss. Nei, nei. En gitar og en harmonika. Ja, ja. Ikke tog at det var en buskler for alt. Og så blir det vekket da man hylte den tveit her, og så vær konga vi kjenner her, altså. Ja, han kommer her og gir et ærligt hjärta i oss til helt av lyks. Undfull. Ja. Så vi røgnar ofta när jag presterar det här och får det så öliga flott och nu skulle vi göra det så flott för att få ungdomen in och sånt. Men vi är lärt sig ett annat att ungdomarna han hunkrar lite kring jobben. Ja, det är visst. Och det är ofta ju inte enkla, inte simpla. Ja, ja. Det är simpla evangeliet. Här frälsar vi då det rörs till här det liksom. Ja, ja, det är han som är gott stort. Ja. Og det er hans, det er han døren som skal fylla det og som skal gjøre at livet er verst av livet. Ja. Fantastisk. Ja, ja. Og vi da var et bruk for det. Du er nærmest skulle vi til Ra, og vi vet ikke nær det er, og vi er nær det tar færa. Ja. Hvis ni er som døven, og det er så kjøtt at Silverstranger er litt nær, som Orgos nevnte, og Det är sundsjak, och vi får in i avnläggan. Ja. Och skulle möta honom som... Ja. Som... Och det är gott att det är... Det är ständigt att skriva duftigt här i en herrans dag i hela hans och dödja. Ja. Ett eller annat vid liv, ett eller dödja och höra vid herran. Alltså, vad ska man säga? Ja. Ja, vad ska man säga i hans förhållande? Det ständer om en sig här som av ötta för idéan och är i trolldom i alla lust och sådana. Ja, ja. Så får man näken ut sig som tecknar den ötta bort. Ja, ja, ja. Det är fantastiskt. Ja, det är fantastiskt. Så ötten, han är en sån drepande och drivande kraft som får folk att göra möjligt och vi måste bara komma till Jesus och liva och kvilla och i hans alla dagar och ter. Så vidtar vi det att ta vi färra törsrum och det är så länge, det är bara in i världen som det är så tja. Det är rättliga avvärst. Jag minns att jag var unkor och att jag var kontrygg. Då hej pappa skriva en segel och lagt den av nattbördskammer. Och att hur sällan stod ena färnar gånger lejon till stägen onka tog. Skriva igen. Ja. Och men så igen blev tryckvant i här vi så huxa om hettar att det fantastiskt vi att god till leder och leva under begreppen under verkligheten som är toja begreppen va. Då vi får teach outjer att att toja. Tackar du isen gera bänt nu som höjrukna. Du kan ta en outjer, du kan bryta till liv via färd till Jesus Kristus va. Och hette mövelation I løyvene tjåkene, av kjæren. Da du tjekker det ut, og du flyter igjen. Da flyter du iver ui en hver ånden tog er. Hver ui av kjæren ikke langer kunne tekast og brøytast. Da er det definitivt. Og da er det øyla vektet, og jeg har sagt, nå med noe liv under begrepen av tog, Og i det om du høyre rett her. Og ikke bare tog, men nøye tog. Og i det om du høyre rett her. Så her er ikke hjertet tog, sier Herren. Ja. Her er ikke hjertet tog. Velg han. Velg Jesus. Ja. Og vi har alltid at vi får lete hese merke av årene fra Johannes Nilsen ved det. Det seneste, og i hese sendingen vi har haft fantastisk prat om Jesus, og om Guds år, og om hva det det som er tøtning, hva det det som er viktigt i Og jeg har løyve, og særlig er det her at det er nekka som er ikke nye fyrtid som norsdar. Du kan få fæter og gjøres nye glede i boven, at det finnes frelsa. Det finnes enn frelsa. Du bjøs ikke innskje at de atter i halvjersen eller forsene, da er onker vekjeng vær, men enn det. Så gonger henne rødden ut fra herren. Kom til moen, sier han. Og han vil sete på ny frels. Så vi har sånn årene som fyrir jeg sier tusen takk fyrir at du vil det. Tror inn at har boi her og få et godt prat. Kjallur takk, Heine. Ja. Kjallur takk, det var skjallt eilt. Og enda sendingen gleder om vi at høyre, som jeg begynner vi å si, om vi høyre i enda sending torsdagen klokken 12:15 og midnatt av midnatt, så kan du ut så kan du lort deg ned for å si at hvis du ikke fikk alle sendingene vi, eller at du kan skal
rekommenderar han til onkel annan som du menar borde hørt hesa sentingen. Og vi hesa orden så ser vi det. Takk for jakken.